Hej. Idag så har jag varit i skolan och jag har haft musik. Examen särskilt typ. Jag har inte så mycket smink idag, men jag har en rouge och en lite jag vet inte. Ja, jag kommer inte ihåg, men ja. Så jag tror mascaran kommer från Nivea. Mitt läppglans är borta. Men typ brut. Mitt sminket är borta. Ja, men i alla fall. Jag har en fin svart tröja. Så här på. Lite jätteskön. Sen byxorna var typ jeans. Patrisa kid. Men ja. Ja, det var det jag ville säga. Och hoppas att ni får med skicka frågor. Så jag kan svara på dem. Och sen har jag en grej. Jo, ni får ju säkert så här bort till exempel i skolan. Den engelska bokstaven. Tråkiga, gula, tråkiga inuti och bakom. Men då har jag tips. Man tar vilket papper som inte kan vara färgglatt. Om vitt om man ville svart och då hade jag sånt här papper. Jättebra. Och då så lyfter jag ut så här. Och klistrar på. Och när jag hade inget annat papper så det får bli blått på baksidan. Men det skiter jag i. De behöver sin baksida. Och sen har det på ner så säkert med det här fint. Skruva på. Jätteenkelt och mycket. Man blir mycket gladare när man ska i skolan. Så. Bra. Man kan göra som vilken som helst om jag tog på min sport. Det är som det mest bra. Och sen kan man ta på klistermärken och vad som helst. Man behöver liksom inte ta på det där. Men man får fantisera lite. Men det är helt enkelt papper, lim, sax. Det är det man behöver. En bok då. Ja. Men ja, kanske lägga upp lite tips på pyssel och så också. Ibland. Men ja, jag hör av mig imorgon eller ikväll om jag kommer få det. Så hejdå.